Ja. Japp, det här är alltså fortsättning på det vi gjorde för 2 veckor sedan. Och det vi gjorde sist var att vi försökte göra ett förebyggande anfall för att försvara Gotland. Och det gick bra, men det gick inte tillräckligt bra. Tydligen så har stormaktsröd ganska mycket resurser. Så den här gången ska vi försöka värja oss från ett inkommande anfall. Och det kan pågå streaming ikväll, så att tänk på det så att ni uppförer. Och situationen är ju då som jag sa att trots vårt lyckade anfall så har vi nu ett anfall att ta emot. Vi har upptäckt fartygsgrupper som rör sig mot Gotland här. Ifrån det här området och det här området. Och vi har även upptäckt att det har lyft bombflyg inifrån fastlandet här. Någonstans. Vi misstänker också att det finns sabotagetrupper som har gått till land. Sabotageförband som har gått till land någonstans runt Gotland. Och själva huvuduppgiften ikväll då förstås att slå tillbaka allting som kommer mot oss så gott vi kan. Lite grundläggande info. Radiokanaler ska vara förprogrammerade, är tanken. Vi har 2 stycken AWACS. Breadmaker kommer ligga på 252, är tanken. Och sen så har vi AI AWACS på 266. Det ska finnas en ATIS som förhoppningsvis fungerar den gången på både Larnaca och Akrotiri. Och det ligger 2 stycken tankers och snurrar över Gotland här. Vi har även en AWACS som ligger någonstans i området här och hjälper oss lite grann. Colt, Boar, Springfield, Pontiac har de här uppgifterna. Colt ska försöka hitta och slå ut så mycket av fartygsgrupperna som det går. De finns någonstans i de här områdena. Boar och Springfield ska söka av kusten efter sabotageförband. Och i första hand lokalisera vart de befinner sig. Om möjligt slå ut så mycket av dem som det går. Och Pontiac ska upp och slå ut ett skuddbatteri som står här och beskjuter oss här nere. De är lite jobbiga så de behöver bort. När Pontiac har gjort det så ansluter Pontiac i den kapzonen som ligger här. Och den kapzonen upphålls då av Python Viper, Hawk Sting och Jedi. Och jag tror att vi har... Jag tror vi kanske inte har någon i Sting just nu. Jag vet inte ifall Cav kommer än. Det här är preliminära riktningar. Ni får ju lyssna på Breadmaker vart han vill skicka er. För vi behöver ju bevaka hela den här zonen så gott det går. Det kan komma in flyg vart som helst ifrån. Här är ju förstås fientligt territorium även här. Här har vi ju Estland, Lettland, Litauen. Så här lär ju inte starten att flyga i alla fall. Men det kan hända att... Stormaktsröd inte har så mycket respekt för luftrummet här. Colt 1, så här ser era brytpunkter ut. Ni har en gemensam här och sen så har ni en sökruta och samma B7 gemensam för att kunna samla och fixa. Så. Även B2 ligger så ni kan fixa det om ni skulle behöva det. Och ni har Akrotiri som reservbas här nere. Colt 2, samma princip här. Gemensam B1 där som Colt 1. Och annars har ni en sökruta här nere. Och även ni har reserv på Akrotiri. Boar Springfield har gemensamma brytpunkter. Eller steerpoints eller vad det heter i de planen. Enligt den här principen. Pontiac har... Samma som capflighterna plus nian här är där ett sökområde vi misstänker att det står skuld. Vi vet inte exakt vart de är men de är här någonstans. Om det går att hitta dem, slå ut dem. Capflighter. Gemensam på ettan där. Och där är Bullseye. Och sen så har ni 2, 3, 4, 5 och 6 som är kapsolen här. Och det är väl lämpligt att lägga kapslingor in runt brytpunkten här så ni ligger in mot området hela tiden. 7 Akrotiri och reserv 8 på Larnaca. Och i stort sett så är det det.
Vi har en liten grunduppfattning av vad vi kan förvänta oss, men vi vet inte helt och hållet vad det kommer emot oss. Men ja, minst det här har vi i alla fall att förvänta oss. Utöver det här, jag har testkört det uppdraget så gott det har gått att göra helt enkelt. Man kan säga så här mycket att om någonting skulle gå fel innan de första minuterna så att ni råkar illa ut, så hoppar ni ett nytt flygplan helt enkelt. Och det är väl samma procedur under kvällen egentligen också, att skulle ni gå ner alldeles för tidigt så är det väl bara att hoppa in i ett plan och sticka upp igen och hänga på. Planen just nu är att vi startar någon gång 2015 ungefär, och vi gör nog RTB runt 21.40 skulle jag tro. Någon som har några frågor? Vart vill du ha mig, Vinst? Hej, kom du också, vad kul. Ja, vart vill du vara? Jag tänker det finns absolut plats i Colt 1. Skulle du kunna hänga på och packa där? Och ja, skjuta båtar? Det går bra. Toppen, toppen. Fråga, var det någon särskild startordning i början? Är det bara den som är först? Det är i princip den som är först. Alla har, vi ska ju svara på ett anfall här, så det finns liksom ingen plan vi följer, utan det är bara upp och lösa uppgiften. Yes. Så det kommer bli lite hektiskt i början. Jag är ensam i Sting. Ja. Så jag tror att jag kanske hoppar upp till Hawk istället. Det tycker jag låter som... Ja, jag tror nästan vi splittar så vi kör 2-2 istället. Okej. Okay. Också fullt möjligt. Ja, jag tror att det är smidigare. Ja. Nästan. Så kan vi göra. Ni kan ju prata ihop det innan så löser vi det. Ja, precis. Fråga från Coltet. När vi har startat, checkar vi in på uniform då eller vårt? Ja, det är väl bra om ni gör det. Så det kan vara lätt efter start för oss då? Bra. Ja, precis. Det kan ju hända att någon ser någonting som ni behöver veta eller tvärtom. Mm. Jag kommer ju vara både på flygplatskanalerna och Unicom och AWACS. Ja, så du bemannar fokus eller uniform också? Mm. Ja, precis. Mm. Kanon. Så gott jag hinner med. Precis, du kommer att ha fullt upp i kväll, tror jag. Bra. Okej, okay. Om inte det är några fler frågor så kan ni väl hoppa ner era flighter och prata upp lite grann. Och sen så kan vi väl säga att flight leads kommer upp tillbaka till ordersalen klockan 20.15. Och så tar vi en på en liten avstämning då. Känns det okej? Okay? Fick jag någon tvåa där eller hur var det? Larsen har kommit och du får Wins som trea också. Ja. Perfekt. Bra, hoppa ner i kanaler. Flight Leads tillbaka 2015. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Ja, jag antar att Hardland, han hängde med Haffa där. Ja. Ja, det är bra. Jag kände sig lite osäker på A10. Alltså? Ja. Är det inget... Vem gör inte det? Det är inget svårt. Jag tänkte att vi går igenom... inställningar och sånt tillsammans. Ja. Och lite taktik och sånt också. Ja, det blir inget avancerat, inget svårt och så alls. Ja. Ni ser ju också att ja, vi ska bara leta efter fiender runt om själva världen. Ja, har ni frågor? Jag är lite nyfiken. Ja, jag har en fråga. Jag tänkte på, har vi några egna trupper på marken som inte skjuter sönder egna? Om vi har egna så kommer vi att se det genom HEMC, alltså helmet display. Okay. När vi tittar på trupperna så blir det ett grönt kryss. Då vet vi att det är våra trupper. Mm. Det är bra att ni kom, Haffa och Harland, förresten. Ja, det är bra. Jag tänkte om vi skulle ha en gemensam kanal. Det får vi nog ha. Kan ni knäppa in 30.000 i Härjön? Det tror jag vi kan faktiskt. Så kan vi släcka där. Ja. Jag tror vi ska kunna det. Ja, det är jättebra. Annars är det bara att säga till. Om ni har vi märker det på marken om inget annat. Så då får vi... Ja. Det vore bra. Jag tänkte annars...
Ja, jag tänkte annars att vi använder alltså Discord internt. Alltså, vi är ganska nya att flyga med varandra just med AT, så vi tar det ganska basic den här gången. Ja. Ja, nej, men det låter väl som en bra idé. Ja, jag tänkte bara lite grann om beväpningen. Jag tänker så här. Om vi bekämpar mjukmål och så rapporterar vi hårdmål till er, så behöver inte vi lasta så jäkla tung. Jag tänker annars att vi slänger på så mycket vi kan. Det kan ju bli rörigt och jäktigt på samma gång. Alltså, vi upptäcker ju målen. Ja, men det, vi klarar oss nu. Jag tror vi kör nog en blandning mellan typ laserraketer och någon laser JDAM, så blir det bra. Jag tänker också annars som så att vi kanske inte ska gå alla på samma mål. Vi som är lite kvickare kanske ska upp och köra nordöstra udden och börja från det hållet. Det är en bra idé. Eller kanske att vi jobbar medurs och motors runt smön, så att säga. Men ni får göra det som ni tycker är bäst. Det låter ju bara det som du sa, Holland. Det går. Ja. Det funkar vad som. Okej. Okay. Är det något mer ni kommer på? Som vi behöver snacka om? Vi ser ju inte skillnad på vänliga och fientliga enheter. Okej. Okay. Då kan vi försöka framföra det till er. Däremot så ser vi ju, jag vet inte om A10 också kan se alltså på IR-indikeringar, alltså värme, får ni värmeutslag på er head-up display? Ja, vi kan se infrarött. Alltså värme, ja. Får ni även markeringar där ni har värmeutslag? Okay. Så det dansar runt lite pilar i huden på Harrier när det finns. Nej, vi ser ju bara så. Är indikerat. Nej, jag tror det är unikt för värmeutslaget. Vi ser bara värmeutslagen. Ja, just det. Inte mycket mer än så. Ja. Men vi ska försöka. Jag skulle ha provat en A10 någon gång, känner jag. Ja. Yeah. Ja, men det blir nog bra för. Ja, det löser sig. Ja. Vad sa vi? 33 frekvens? 30.30. Ja. Det blir jättebra. Okej, då är det snart kvart över nu. Om ni inte har någonting mer så. Det kan så hoppar vi och haffa upp. Japp. Då ses vi om en liten stund. Vi håller på att pilla med koordinater och skit. Ja, jag förstår. Jag får hålla tummarna. Jag kommer ihåg att fråga nu, Gall. Bara. Ja, just det, fan, det glömde jag. Men jag ska fråga. Vem skulle du fråga? Var det du som mötte dem, eller vad var det? Jag vet inte. Alltså, varför det var så många som skrevs upp sig på A10 så snabbt den här gången? A10 brukar ju vara liksom så här. Ja, att det var aircraft. Det är jag och Gallo oftast, men ingen annan. Och nu är plötsligt puff så var alla upptagna. Ja. Alltså var det var en som lämnade idag. Så helt, jag vet inte. Så helt plötsligt så kom Stig rakt in. Ja. Ja, det är trevligt.
Ja, verkligen. Jag hoppas bara, jag har ju aldrig, jag har ATM, jag har aldrig flugit den själv, så jag vet inte exakt vad den kan göra liksom, så att jag hoppas att det finns, så att ni kan göra någonting liksom. Ja, men jag är väldigt bra på att bara flyga runt och bli beskjuten så att alla andra kan inte dö. Ja, det är en nobel uppgift, absolut. Kavok? Amen. Vi kommer ju vara och busa mot samma del mot kusten som jag såg det. Så har ni tänkt köra någon reservfrekvens som vi kan snacka på Radio 2? Det har vi nog inte pratat om. Okay. Nej. Har du något förslag? Jag minns inte vilka frekvensbanden går på, men vi kan väl köra på den ni är inställd på. Och så skriver jag i chatten eller hoppa över till er och bara säger. Ja, precis. Mm. Jag ligger också troligtvis på annat ändå. Ja, jag sett också att SRS uppdaterat också, vad har ni sett? Behöver den uppdateras för att man ska kunna... Nej, det jag tror brukar inte aldrig behövas. Vad ska jag säga något här nu? Eller vad... Om du är nöjd med livet så är det lugnt. Men det är någon som har frågor, kan jag säga. Jag fick en fråga från Colt. Båtar. Mm. Är det något flyter. Eget? Ja, men är det egna som flyter? Nej, det finns inget vänligt. Gör det inte. Mm. Jag försökte, men ryssarna sänkte dem direkt. Mm. Vad fan, har vi inga Visby kvar? Nej, de gick ner, tyvärr. De är Adam-Viken. Yes. Jag har en fråga. Ja, yep, kör. Egna förband på Gotland? Inte vad vi vet om. Vi har inga egna markföretag. Inte som kommer att påverka er egentligen. För ni ska ju försöka hitta de här som är i land där. De är inte i strid aktivt. Ja, nej, jag var bara rädd att jag skulle bomba mina egna. Så. Ja, det är gotlänningar det. Men nej, det är ingen fara. Okay. Då hoppar koltar ner till koltarna och väntar på att servern startar då, eller? Ja, är det inga fler frågor så kan du få starta servern med, så kör vi helt enkelt. Ja, men. Inget toppen. Bota, jag har en grej till dig, men det kan vi ta i... Jag hoppar ner i er kanal. Aha, välkommen ner. Tack. Ja, kör hårt, hörni. Lycka till. Vad heter servern? Det är Nosix officiella. Så där, då ska servern komma upp snart. Vi startar upp kärrorna precis när vi kommer in, eller? Ja, jag misstänker att de är redan uppstartade, men... Nej, de var kalla. Jaså? Ja. Det var det jävligaste. Det var det jävligaste. Får hoppas att det inte är den här buggen som är på träningsservern. Ja. Ja, precis. Då är vi rätt körda. Det var inte uppe motorn alls, eller? Vad sa du, Stig? Nej, det går inte att få igång dem alls då, nej. Nej, okej. Du är lite låg, Stig. Jaha, vänta. Bitvis. Bra. Jävlar. Gallo. Mm. Vet du varför min anti-collision light inte vill fungera?
Har du APU-generatorn igång? Nej. Det måste vara igång. Det måste vara igång, okej. Då är jag med. När är det man startar den? Är det direkt efter APU? Du ser... ja, det är en liten mätare för APU som du startar med. Mm. Den ska nå... ja, 100% ungefär. Oj! Oj! What is going on? Jag feel like Vad är det här? Oj, oj, oj. Är det show eller? Det är ingen som blir träffad. Nej. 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 Mm. Det var ju spännande. Men i alla fall, den, det startar jag på en där vi sticker eller trotten. Mm. Sen ser du mätaren nästan längst ner till Hedegård. Oj. Det är en mätare, alltså vi är motormätarna. Du ser de gröna ringarna runt omkring. Ja. Den ska varva upp till ungefär 80-90. Och sen kan du starta upp APU-generatorn. Men sen slår man väl av APU:n? Men APU-generatorn ska vara när båda motorerna är igång. Ja. Så stänger du av APU:n sen. Och generatorn ska vara på? APU-generatorn? Ja, båda de ska avstänga den. Men okej. Okay. Alltså, den anti-collision light vill inte den skutsa bara tillbaka. Anti-collision, den ska ta igång nu. Det stöter du bara på när du står på banan. När du ska starta. Slår man inte på anti-collision innan du startar motorn? Du ser den andra position light. Positionsljusen ska blinka. Den ska stå på flash. Red Banker, radio check 243. Och sen startar de motorerna. Och sen när motorerna är stabila och körs så ändrar du till steady. Mount here, 243. Jesus, vad det smäller. Ja, det har slutat smälla för mig. Massa foklån som brinner. Ja, jo. När ni är redo sen och håller på aligna och sådana grejer kan ni säga till, så kan vi börja med radio. Och ställa ja, det. Jag håller på att aligna nu. Då väntar vi på Stig. Ja, jag kör ju autostart sen. Okej. Ja. Ja, vi har tre stycken radioapparater. Om vi tittar på den som är längst ner då. Den är ju redan inställd. Den står ju på 30. Ja. Punkt 000. Så vi låter den där. Och så går vi till mellersta. Där har vi den inställd på 243. Men det vill vi inte. Orsaken till detta är att vi vill ha den på AWACS. Så istället så använder vi den högsta radion. Att switcha mellan ATC och uniform. För vi vill inte vara på ATC hela tiden och lyssna på dem ju. För det blir störande. Så på den mellersta radion där ändrar vi den till 252. Ja. Ja. Och den översta, den ändrar vi till, var är vi någonstans förresten? Är det Larnaca? Breadmaker checkar in på 243. Men 261 sätter vi den på. Översta. Okay.
Där har vi 4 stycken, ja. Okej. Okay. Fördelinar. Sen ändrar vi bara till uniform när vi startat. Den översta. Och det var 243 eller? 243. Ja. Ska vi ta samma last allihopa eller? Ta precis vad ni vill. Vad ni känner för. Jag tar standardlast. 6 Mavericks. 41 Rockets. Sådana där hydra. Ja. Och klosterbombs. Ja. Jag kör på 100% bränsle så blir det nu lättare för er att hänga med. Aha, jag har inte min CDU igång. Jag ska bara aligna kvar klart här, sen så kan vi ta datalänken också. Ja. Kör du några kör du multipurpose eller HE eller blandning? På vad då? På hydra. Vilka vänner jag tog? Ska bara kolla. Det är nog multipurpose. APKVS. För hela slanten. Ja. Ja. Kan du något om ECM-poddarna eller? Det är bra att ha. Det är många som inte tar den. För de tror inte gör någon nytta. Men den, vad den gör, den är alltså den förminskar motståndet på missilerna som går mot en. Mm. Men det har ingen nytta om man flyger rakt mot själva missilerna. Utan man måste ha dem alltså, sidan om sig. Eller att man kör ifrån. Och så måste man ju också aktivera dem, alltså SCM-en manuellt. Ja, precis. Är det lång podd som är den bästa, eller? Jag vet inte om det gör den nytta, men... alltså, om det, standard. Om den är bättre än den vanliga, det vet jag inte riktigt. Men, Man kan ju sätta jammer på SAM 1 och SAM 2. Är det IR kontra radar, eller? SAM 1 och SAM 2 innebär att du har ju SAM-system, alltså från 1 till 9. Och sett på SAM 2 har du SAM 10 till... Colt 1 anmälan. 2. Till 3. 19, tror jag. Alltså SA 10 till 19. Ja. SAM 1 är det under 10. Ja, precis. Det är över 10. Precis. Okej. Colt 1 mot start. Kör du Masters CMS på alltså automatiskt så ställer den själv in. Okay. Alltså den känner själv av vad det är för någonting som hotar dig. Men då om man kör den på automatiskt så börjar den ju kasta ut flares och chass så fort någon... Ja, precis. Ja, fördelar och nackdelar. Ja. Jag ska se vad... Ja, datalänken var det. Är ni redo för det? Redo. Redo. Ett öga bra. Ah, jag ska aligna lite mer. Mm. Jag tror det var redo. Ska vi köra own 01 eller? Ja, vi kan vänta när vi kör. Visst, du är klar. Lanarkatornet från... Colt 1, nummer 3.
hjälmsiktet är för alignat, va? Ja. Det är bort att slå på. För i både F16 och F18 så måste man aligna det. Ja, det behöver man inte göra. Mm. Alltså, du gör bara vanlig alignment. Ja. Och yes. Den... Alltså, den alignar med alignment. Om man säger så. Ja. Vi ser den snart klara. Så där kommer den igång. EAC. Tornet från Colton. Som ett år från Springfield. Samma med turen. Måste jag ha. Nej, vad svårt. I alla fall. Om vi tittar på den vänstra MFD. Ja. Och Tad. Den arkatornet från Colt 1 på 3. Och sen ner till höger. Står den 1. Ja. Det trycker vi på. Och så ser vi att vi har Own ID och Group ID. Vi ändrar grupp-ID till 03. Gruppen kom 2 anmälan. Ja. 3. Och så går vi... 4. ID. Det stiger 2 och kuvert 3. Ja. 02 och 03. Det var 02 och 03 då. Ja, nej, var precis. Uniform. Ska se, ja. Gruppen kom 2 mot start. Hur ändrar jag laser? Kolt 1 i taxa. Har du just laserkoder kanske ska vi göra? Ska vi inte köra på samma tänk? 04. Jag ska bara ändra återsägarfrekvensen här sådär så hör vi inte den längre. Ja. Vi drar ner volymen på den. Om ni kollar i DSMS sidan så är där och sen längst upp till höger inventory. Jag trycker på den. Och sen trycker på det på vapnet som ska ändra koden på. I mitt fall är det M282L på 8. Trycker på den och sen så längst upp inventory stats. Jedi och så Jedi 1-1 to ship formation on the cap control area passing stealth pass. Och sen när den är klar så trycker du på load symbolic. Det är att båda balkarna Springfield 1-4 vi startar contacting magic och fortsätter med 2-1 och så vidare. 5-2. Ja, det är uppfattat. Jajamän. Sen, ja. Du gör det bara det för alla balkarna. Ska vi köra vårt nummer då så att jag kör 1683? Eller går det att ha så lågt? Jag har 1532 nu. Det går att ha 1683 så jag köper den. Ja, det kan ni göra. Det spelar ingen roll vad ni kör med. Bara ni har unika alltså. Och sen om ni kollar på en högra MFD:n. Nu har ni inte tagit podden igång men senare när ni är i luften så väljer ni taget podden. Så måste ni ändra ni måste knappa in er laserkoden där också. Ja, okej. I vänstra hörnet ungefär. Ni kommer att säga det uppenbart sen. Ni kan förresten sätta på den taget på nu. Så har ni den redo sen när ni har lyft. Ja. Ska vi se, vad är någonting mer? Då
ett gäng byggare. Ja, just det. Om vi trycker på Ted igen. Och ni gör en soj, så att säga. Det nästa tal. Ja. Och så håller ni TMS vänster. Så kör ni, så aktiverar ni SPI. Bion. Då går det alltså en linje från ett flygplan till målet som ni tittar på. Det är så att ni inte går på samma mål. Okay. Sen alltså. Så att vi också kan se vad ni tittar på. Nu tittar stannar alla. Det här spion? Viggen. Den stannar Onja. Tills ni ja. Avaktiverar den, så att säga. Det var nog allt, ja. Taktiken är ganska enkel. Ja, vi flyger ut tillsammans tills vi ser. Det är bara till att attackera. Alltså, identifiera först målet om ni kan. Och sen på 2, 4, 3 så säger vi Yeah, the one is on frequency. Vårt plans namn. Eller typ Bor 3-1 eller rifle eller någonting sånt. Ja. Jag attackerar. Ja. 057, what altitude you were cut off there? Har ni ingen fråga? Nej. Inga frågor. Nej, det... Skiter det sig så skiter det sig. Ja. Det är bara att ta ett nytt plan. Repeat attityden, en vektor för trillhagen som är. Du ska bara säga vad. Vitchucks. Hur kommer man åt den radion då? Angels 2-8 hot, Sirfax. Kontet, Sirfax. Det gärna var rätt. Fyra är klar. Ta en av den mittersta, så att vi inte hör. Kontet anmälan. Jag tar ju en liten annan. Uniform då har du kostat 1-3. Han inte får tornfrekvensen hos er här, så att vänta inte på något torn eller så, utan bara stick när ni är färdiga. Jaså? Ja, okej. Okay. Bortre jag anmäler. Oj, vilken frekvens. 261. Det där var inte skönt för öronen.
ship Hornet, bullseye 220 for 100 Angels 12. Konto, skifta kanalen för skifta. Magic at 252461. Larka, A31 med tre stycken A10 ställer upp på banan runt 4. A3 är med. Viper 5, channel 2 push. Sting 7-1, when ready for tasking, contact Koshen, contact Magic at 252. Ready to contact AWACS at 252. Switching time.
från Springfield. Vi har rökpelare nordväst om Paphos. Stort landstigningsföretag Paphos. Uppfattat från Bå 3. Python 4-1, radar contact, standby for testing. Standby for testing, continuing towards waypoint 1. Python flight, fly heading 130. What is the 1304? Unarmed contacts flying westbound
at Angels, let's see, so many levels. Unknown contacts, Angels 245, flying westbound. Ja, bara för information här Fredrik, vi har vår kapsel längst norrut, så det är frågan om vi ska gå på den eller om vi ska skicka någon annan. Ja, just nu har jag tre kapseler på kontinuitet och skjuter. Förlåt, en gång till, det var bättre. Från Springfield och Manpads längs med kusten kan rekommendera att hålla höjden. Manpads och kusten, okej, uppfattat. Springfield, vi ser rökutveckling vid Bortos. Är det ni som slattar? Ja, det är där vi arbetar och det är där det finns män på ett uppsikt. Uppfattat.
på. Var jobbar ni någonstans? Vi var tillbaka i basen och flyttade på lite, bunkrade lite. Nu är vi på väg, nu är vi snart mot Waypoint 2. Jag uppfattar att vi är kvar vid Pappos. Vi skjuter lite grejer och lite norr om staden där. Ja, det är uppfattat. Vi fortsätter längs kusten.
Bor från Viper, från Springfield. Vi har ett markföretag, landstigning, Waypoint 4. Waypoint 4, det är fortsatt, det går dit.
4 från Springfield. Jag har tagit en casualty. Det var jag som ligger här ute i havet. Uppfattat. Bort här.
Springfield, fortsätt åt i waypoint 5, längs kusten. Fortsätt. Tecken på sabotag på band precis sydöst om waypoint 5. Sydöst om waypoint 5, uppfattat. Längs med kusten då. Back.
Python 5-4, are you... Question, Python 4-4, are you on my frequency? Python 4-4 on your frequency. Python 4-4, fly heading 05 to intercept. 05. Python 4-4, fly heading 050. 050. Jedi 1, turn right, heading 030, report fade in sight. Turn your right, 030, runway in sight. Jedi 1, cleared mission approach, runway 04.
Crossing 7, turn left, heading 350, descend to 2,500 feet. Left, 350, 2,500. Pattern 44, rest of your flight is 2-3 miles away, Angels 304, report, contact. Contact. Clear to rejoin, Pattern 44. 44 rejoining. ZI-1, runway 04, clear to land. Runway 04, clear to land, get a moment. Sting 7, reduce the speed to 5 knots. Sting 7, reduce the speed to 5 knots. 250. Sting 7, report field descent. Sting 7, cleared visual approach. In front of you is 1F15, report traffic in sight. Confirm traffic in sight, F15. Sting 7, 1, maintain own separation, cleared visual approach, runway 04. 04, 1, skulle skifta till kanal 9. Pattern 4, contact Larnaca Tower 261. We're aiming for the Acro PD. Yes, I understand. All other flights has landed on the Larnaca. Do you still want to land on Acro PD or Acro Larnaca? We can. We'll take Larnaca. Contact Larnaca Tower 261. 261, Larnaca Tower, Python 41. Larnaca Tower for 3 8 10, he comes from north, 8 miles out, request to land. Or 3 radar contact, continue present heading, join right base, runway 04. Right base, 04. Run. ZI-1, say again. ZI-1, runway is clear. Roger, ZI-1. Pattern 4, are you on my frequency? Python 4, check it. Pattern 4, fly heading 180 for right base, runway 04. Request to do some spiraling turns for Python 41. Spiraling turns approved, Python 41. Four, 3, report fit inside. Put inside.
43, cleared vision approach runway 04, report turning final. 43. Visual approach, runway 04 approved. Visual approach approved, runway 04, Python 41 was due, right hand pass. Lanikel Tower, 43, turning final from 04. 431, wind 072 degrees at 10 knots, runway 04, clear to land. Python 4, report turning base. Will do, Python 4. We're aiming to turn it to initial at the coastline, Python 4-1. Python 4-1, roger.
Larnac Tower 433, vacating runway. Visual contact, wind 072 and 10 knots, runway 04, clear to land. Clear to land, runway 04, Python 41. Python 41, confirm your landing by overhead break. Affirm, overhead break, Python 41. Overhead break approved, Python 41. Approved.
det är elever som gör allt det. Coolt. Mm. Jo, men det är kul. Det är som att sitta och spela dataspel. Fast man blir bedömd och får betyg. När får ni ut och göra praktik då? Vad blir det nu då? Vi tar examen i november. Om allt går som det ska. Nu i år. Och då är det några grejer kvar. Det är lite så här svensk radio och telefoni. Och en extra meteorologikurs för oss som ska jobba i torn. Sen går man en militär grundkurs i Halmstad i 6 veckor. Och sen i typ februari nästa år. Då börjar vi på praktiken på stället där vi ska jobba. Nice. Får vi se vart det blir. Arbetsmarknaden. Jag är ju garanterad jobb om jag klarar utbildningen. Det behövs otroligt mycket flygledare nu. Det gjordes ju en jätterekryteringsinsats för typ 20 år sedan. Men de började ju gå i pension, de som började jobba då. Och så har man inte riktigt lyckats fylla på på grund av pandemi och sådär. Så att det behövs hur mycket folk som helst. Men det som är flaskhalsen är ju hur många instruktörer det finns. Varje elev när man kommer ut i praktik kräver 3 instruktörer. Eftersom att instruktörerna även behöver jobba operativt själva och sådär. Så att det går inte att klämma in hur många som helst. Det är lite tröghet i systemet då på uppskalningen. Jo, men det är det. Får vi se vart vi hamnar. Det har vi inte fått veta än. Hoppas på Arlanda, det vore kul. Lule, nej. Nej, de militära vet jag att det inte kommer bli, för de är... Det går ju vissa särskilda militärkurser, de som är reservofficerer. Och jag är inte en sån, så jag kommer inte få en sån. Jag kan däremot söka sådana jobb senare om jag skulle vilja. Men inte nu initialt. Arland är en skåp. Får hitta till när du är i Hemsta så ska jag bjuda på en öl. Vad sa du för något? Du får säga till när du är i Hemsta och pluggar, då ska jag bjuda dig på en öl. Ja, men nice. Ja. Jag kommer dit vecka 2, tror jag. Och det är 6 veckor. Vecka 2 nästa år alltså. Ja, exakt. Ja, precis. Ja. Inte nu, utan om ett år. Nej. Så hörni, då är alla på plats tror jag. Först och främst bara nice. Säga stort tack för att ni tog er tid ikväll och var med och flög. Skitkul att se er. Och sen jättetack till Breadmaker. Det är någon som är svett ikväll kan jag säga. Ja, det var det att göra. Jo, det var det. 2 flygplatser och full luftstrid. Yep. Yes, jag har sett lite saker som för oss inte gick som jag tänkt mig. Men inga jättesaker vad jag har märkt i alla fall. Det kanske lite snabbt ska kika igenom flight för flight hur det har gått för så Colt 1. Hur kändes det för er? Jag tyckte det funkar bra. Vi hann väl inte söka av så mycket av den där rutan kanske. Men vi hittade ett stort eko i mitten någonstans. Mm. Som vi hällde på. Och jag identifierade i alla fall spårljus på mig. Så då släppte jag allting och vände vi hemåt. Mm. Det är inte vad ni andra säger i kontet. Något att tillägga det. Vet jag inte om vi träffade dem. Ja, det kom ju fientlig jakt ganska hårt när vi väl, men det lät, vi hann ju avlossa i alla fall, så sen var det hemåt som sagt. Jag har ingen uppfattning om vi har träffat eller inte, det kunde vi inte se. Nej. Nej. Det kommer ske lite granskning över sådana saker imorgon där, tänkte jag. Mm. Yes, Colt 2. Om någon är kvar. Samma, alltså det är samma för oss. Vi gjorde ungefär samma sak, vi såg ett eko. Jag tror alla släppte. Jag fick uppfattningen att alla släppte in av. Så vi körde en chansning att det skulle träffa. Eller har jag fel? Nej, korrekt. Ja. Så. Släppte, kommer det finnas TagView som man kan kika? Det tror jag att vi kan lösa. Roligt. Kul. Mm. Då ska vi se. Bore 3. Ja. Det gick ju ganska bra. Mycket bra samarbete mellan oss och mycket bra också från Harry och Springfield som upptäckte målen till oss här för Holland. Mycket bra jobbat då. Mycket bra samverkan då. Ja, mycket bra tyckte jag. Kul.
Ja. Pontiac? Ja, vi, eller jag var ensam. Jag startade, flög upp och sen så blev det lite ekon som kom lite för nära innan jag upptäckte att det var Su-34. Plocka en, den andra plockade mig. Nykärra, upp, bomba skuds, sköt ner tre flygplan, flög hem typ. Ja. Mm. Toppen. Springfield? Ja. Jag tycker det gick åt helvete. Nej, jag har aldrig flygit så dåligt. Jag har tappat licensen på Harrier nu, så att nu är det bara någon annan kära. Nej, men jag rapporterar ju in det vi såg när vi upptäckte landstigningarna. Vi såg dem ganska tydligt. Och ja, ja, det var väl det bra. Och sen ja, så sketas för oss. Eller för jag i alla fall. Ja. Jag upplevde att vi fick iväg lite raketer och bomber på målen. Så att de var lite uppmjukade när Bor kom. I och med att vi var lite snabbare i Harriers än ATM. Men det slutade väl inte så bra. Ingen kom tillbaka till basen vid liv. Jag förstår. Vi skjuter ut oss. Ja. Men pads. Ja, just det. Det fanns sån också. Ja. Lurigt. Yes. Python. Ja. Jo, men det gick väl okej. Vi kunde inte köra efter vår plan bara. För det var ju flygplan från andra håll när vi kom upp. Men i övrigt gick det ju ganska bra tycker jag. Vi måste öva på luftstrid bara. I grupp. Så, ja. De var ju snälla målen. De var det alltså. Det skulle de inte ju, vara. Det var ingen som sköt på mig i alla fall. Mm. Idag. Nej. Men jag ska inte klaga. Det var ganska mysigt att slippa. Yes. Men jag kände mig inte så rädd liksom. Efter första kontakten när jag insåg att jag mötte dem så var jag så här, de gjorde ingenting. Och sen var det så. Det var kul ändå. Ja. Viper? Ja, nej, men det tyckte det gick bra. Vi hade bra taktik, bra separation, duktiga, bra med intern kommunikation i flighten när man gick hot och cold och täckte upp för varandra. Så det gick generellt bra. Sen hade vi en disconnect tekniskt. Och sen så var vi lite separerade efter det. Men dit gick det bra. Vi lyckades inte få någon ATIS på Larnica. Det var det enda tekniska. Okay. Kanske hade vi bra taktik. Yes. Hawk? Ja, jag tyckte det funkade bra. Jag fick inte kontakt med någon ATIS. Jag heller. Ingen utav dem. Okej. Okay. Ska vi kolla nu? Nej, vet inte. Nej, men i övrigt så tyckte jag att allting fungerade bra. När man är så här många flighter som kör kapp samtidigt, så är det ju guld värt att ha en människa som sitter och håller koll på oss. Det här hade ju varit kaotiskt om alla bara hade tittat på sin egen radar. Så Breadmaker, det här gjorde du jävligt bra. Det är så härligt att bara kunna, jag menar, att man får en riktning och flyga och sen håller man sig till den tills man får någonting annat. Då behöver man inte bry sig om vad alla andra gör, utan man har sin korridor och så tittar man på den bara. Det är guld värt när det är så här mycket flygplan i luften samtidigt. Stjärna i kanten för Fredrik. Nice. Jag har nog räddat ett par liv i alla fall. Det var några som bara, confirm this my target. No. Inte han, nästan. Jag fick, det var någon flight från någon annan flight som joinade upp och flög tvåa på mig helt plötsligt. Som jag såg på radarn. Det var spännande som bröt av sen. Det var också kul. Jag vet inte vad det var, men det var, ja, det gick så bra. Och ett UFO. Ja. Nej, men på det stora hela så tyckte det gick jättebra för oss. Vi flög flög på det vi blev påvisade. Vi sköt lite missiler. Jag började få bränslebrist, så jag vände hemåt. Sivet stannade kvar en liten stund till. Mm. Och ja, landade. Allt gick fint. Yes. Sting. Glass och ballong. Jag tror det. Sting, gick det för det? Jo, det gick bra. Vi
flög dit vi skulle. Vi sköt ner något. Sen fick vi bränslebrist. Gick hem. Landade lite hårt. Och sen så startade vi igen och lagom till att vi kom iväg så fick vi veta att det var R2B. Ja. Så då flög vi hem och landade. Fråga, hade vi någon waypoint som var alltså bulls? Ja, ett. Det missade jag helt. Okay. Så det var lite svårt att räkna ut vars. För jag antar att... I Hornet annars har den alltid på waypoint 59. Ja. Den ligger alltid där. Ja. Men jag kan väl säga det som någon annan sa här, var det Bratt kanske, att det var väldigt snällt motstånd för att jag flög head to head med en 29 eller 27, kan jag inte säga vad det var, som istället för att skjuta missiler facklade en massa tills jag fick skjuta på honom. Ja. Så att det var ju snällt. Ja, vi tar Jedi också när jag kommenterar det. Jedi, hur gick det för det? Jo, det gick väl bra. Jag tror vi sköt ner 5 eller 6 plan. Jag blev ju plockad av en av 27. Vi mergade med dem 3 mot 2. Ja, det vi får se med TrackView vad som hände. Men jättetrevligt uppdrag och tack för ledningen också. Och så funkar det jättebra också, tycker jag, samarbetet här med att flyga med Jeff. Vi var som tillsammans på hela svängen. Ja, men lyckas hålla sams den här gången, vilken tur. Jo. Där. Yes. Nej, men det övergripande kan jag säga är att AI verkar bete sig lite annorlunda mot när jag har testat single player. Dels en del luftmotstånd som inte gjorde som jag hade väntat mig förstås. Och sen, vet inte om ni såg att det stod en AWACS på marken vid Larnaca. Den skulle ha lyft i början, den gjorde den aldrig. Den bara parkerade helt enkelt. Jo, det ser lite konstigt ut. Ja, det har han aldrig gjort när jag testade. Jag vet inte vad han höll på med, men så var det med det. Happy hour bara. Ja, antagligen och sånt. Uppdragsmässigt sett så kan jag väl... Vi får utvärdera, lite saker från TrackView och så, men inga landningsbanor blev sönderbombade i alla fall, så att det är ju framsteg. Det är ju en framgång i alla fall. Bra. Som sagt, stort tack för att ni var med ikväll. Skitkul att se att folk är med och flyger när man bygger uppdrag. Kul att någon bygger uppdrag, säger jag. Ja, precis. Tack. Tack själv, Erik. Tack. Tack så mycket. Så, det är så jäkla lyxigt att bara komma in och få flyga. Ja, tack snälla. Tack för uppdraget. Jag kan ju för sakens skull säga att 7 helger framöver är det kommer att bli uppdrag som det är planerat just nu. Härligt. Kul. Det är en stående tid nu, så det är perfekt. Jajamän. Tack så jättemycket, Magda. Ja, ha det gott, hörni. Ja. Det är samma.